Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag tänker att jag börjar direkt med att visa er kläderna som jag har köpt på H&M. Jag fick hem den här igår och jag har bara öppnat den så här för att jag skulle se om allt var med. H&M har ju rea, eller de kanske inte, jag tror de fortfarande har rea när ni ser det här. Men jag köpte 8 plagg. Det står inte priset här på allting, men jag tror att jag betalar 700 någonting. Alltså jag älskar verkligen när H&M har rea, särskilt här i mitten av sommaren. Då brukar de ha så sjukt bra rea och säljer ut så sjukt mycket och alltså till sjukt bra priser, och då brukar jag passa på. Men jag tänker att vi öppnar allt tillsammans och ja, men kollar på det, för jag har inte testat det. Se om det passar, för jag är lite osäker med vissa grejer. Så här är en klänning. Så här ser den ut. Den är så här draperad. Jag tog den här i storlek XL. Jag ska se också om det är någon av er som undrar vad det kostar. Den här kostade, nu hade jag en 25% rabatt som jag använde också. Så det ligger på priset också. Men 152,24 kronor. Okej, här har vi den på redan nu. Så känner jag att jag skulle ta ett storlek L istället. Den är väldigt stor här i brösten. Och här, om ni kan se. Jag kommer behålla den ändå, för jag tycker den här är jättefin. Jag vet inte, om jag tar en mindre storlek så tror jag nog att den kanske blir lite för tajt över magen. Men så här ser den ut. Och jag har redan en outfit i huvudet när jag såg den här klänningen. Jag tänker jag kan visa lite hur jag har tänkt. Jag tänkte den här, sen en kavaj och sen tänk typ svarta genomskinliga strumpbyxor och sen mina Dr. Martens skor. Hur snyggt! Det var typ det här jag tänkte att jag skulle ha på mig ikväll, för vi skulle egentligen gå på konsert men det blir ingenting. Men då hade jag tänkt att jag skulle ha på mig detta. Jag skulle vilja säga att den är ganska stor storleken. Jag hade gått ner en storlek. Okej, så om vi går vidare så har jag köpt ett par jeans också. Och de här är jag jävligt osäker på. Jag väljade väldigt mycket med vad jag skulle ta för storlek. Till slut så valde jag att ta storlek 48. Men jag vet inte. Det känns som att de är jävligt stora. Alltså ni ser i benen. Det ska ju ändå vara så här wide. Men det blir liksom jättestort. De var typ helt okej över låren. Ganska tajta i midjan. Såg väl helt okej ut här. Men de är ganska långa. Men jag vet inte, de kanske ska vara så här. Jag tycker verkligen det är så himla svårt med H&M's byxor. För som nu, storlek 48. Väldigt tajt i magen faktiskt. Andra storlek 48 jag har testat. Alldeles för stora. Jag har flera byxor i storlek 46 och 44 som passar mig. Så jag vet aldrig vad jag ska köpa. Nu är de ju ganska nya, alltså otajt eller hårda. De töjer sig ju lite, så jag tror att det kommer funka bra. Men jag vet inte riktigt vad jag tycker. Jag ska gå och kolla i spegeln. Jag vill kolla i spegeln nu, för jag har ju en helkroppsspegel där ute. Och jag tycker byxorna ser helt okej ut. Det är bara att de är lite långa. Jag tror nog att jag får sy upp dem. Men det kan jag göra själv. Det klarar jag av. Jag har ju ganska korta ben, så det brukar vara så att byxorna är för långa. Och jag tror nu kanske att det är meningen att de ska vara så här långa. Men alltså, att gå och släpa byxorna i marken är ingenting jag kommer göra. Ska vi köra på en tröja? Så här ser den ut, bara så här grå med text. Jag tog den i storlek XL och den kostade 52,24 kronor. Och sen byxorna, glömde jag säga vad de kostar. De kostar 159,34 kronor. Men nu när jag köpte det här så försökte jag liksom bara så här, alltså köpa kläder i samma färgskala och bara liksom experimentera lite med mönster och sånt här. Jag tycker om svart, så är det bara. Jag har alltid älskat svart. Jag ska svarta kläder. Trivs bäst i det liksom. Och så vill jag ju köpa kläder som jag faktiskt vill ha på mig. Tycker är snygga.
Den här tog jag XL för att jag verkligen ville ha den så här jätte oversize. Och det tycker jag att jag lyckas med. Om vi kollar så här. Alltså den är ju stor. Stor hörn. Det var det jag ville ha. Så här. Okej, vi kör. En till. Det här är en blus. Ser ut så här. Jag tog den i storlek XL. Den kostar 64,74. Den var ganska liten nu när jag fick på mig den. Så det var tur att jag tog XL. För att jag köpte nämligen en sån här liknande draperad blus. Typ förra året. Och då har jag för mig att jag tog storlek XL. Men då var den för stor. Men den här var mycket mindre. Den är lite stor här över axlarna. Men om man drar ner den så funkar det. Perfekt till vardags. Väldigt enkel. Men ser väldigt snygg ut. Jag köpte två kjolar. Så denna ser ut så här. Jag tog den i storlek 46. Men kjolarna var ju så jävligt osäkra. För det här är också divided. Och de brukar vara mycket mindre i storlekarna. Och sen är det heller ingen resor i denna. Så jag tog den största storleken jag tänkte att jag skulle kunna ha. Och denna kostar 52,24 kronor. Den har en dragkedja här på sidan. Min största dröm när jag var typ 16 år. Det var att ha en sån här rutig kjol. Jag tyckte det var så snyggt. Tycker fortfarande. Men jag ville ha en sån här rödrutig. Men jag hittade aldrig någon. Så här kan ni se. Alltså det är en väldigt kort kjol. Om jag vänder mig om här. Alltså man ser typ rumpan. Så den är väldigt väldigt kort. Eller alltså den är inte så kort här fram. Men den är kort här bak. För att min rumpa står ut ganska mycket. Så den blir ganska kort där. Men jag tänker om jag köper ett par såna här korta svarta shorts. Så ska jag ha dem under. Så det spelar inte så stor roll. Det är ganska skönt att ha det under. Alltså alla kjolar egentligen. Nu när ni ändå är placerade här. Så tänker jag att vi tar nästa kjol. Den tog jag i storlek XL. Och den kostade 61,60 kronor. Den här har i alla fall resor. Så redan nu känner jag att jag skulle tagit L istället. För som ni ser. Den är ganska stor. Och den hade kunnat vara lite tajtare i benen. Skitsamma. Så här ser den ut. Den här var lite längre också. Sen här har vi en klänning tror jag. Den är i storlek L. Och kostade 121,86. Så här ser den ut. Den såg inte riktigt ut som jag hade tänkt mig att jag skulle göra. Jag hade kunnat ta storlek M. I denna. Den var jättestor. Jag ska bara gå och knyta den i spegeln. Okej, den här klänningen hade jag definitivt kunnat ta i storlek M istället. För att den var väldigt, väldigt stor. Jag såg det också på, alltså när jag kollade på H&M-appen. Att det stod att den var väldigt stor. Men jag tänkte att L kommer nog passa. Men jag hade behövt ha en M. Men jag tycker den är väldigt fin ändå. Och eftersom där är knytsnöre så kan jag ju knyta åt den i midjan. Och då tycker jag inte att det spelar så himla stor roll att den liksom är stor. Vi ska se om ni kanske kan se här. Alltså den, det är väldigt svårt att visa. Hallå! Den är väldigt lång. Den går typ ner till anklarna. Då har vi sista grejen som jag köpte. Och det är faktiskt samma mönster på den här som det var på blusen. Det tänkte jag faktiskt inte på när jag köpte den. Och den här tog i storlek L. Och den kostar 181,24 kronor. Och jag tror också att det här var typ en lång klänning. Ja, det var det. Så här såg den ut. Och den har faktiskt en, alltså innerklänning. Jag trodde bara att det var den här genomskinliga. Så jag tänkte att då kan jag ha min sån här... Min sån här bodysuit under. Men det kommer jag inte behöva. För den var faktiskt under. Och jag får mig att även på den här i recensionerna. Så stod det att den var väldigt stor. Så jag tog storlek L. Och än en gång har vi det här. Jag hade kunnat ta den i M faktiskt. Men det är ju svårt att veta förväg. Som ni kan se här. Där är liksom en sån här svart klänning i. Och även den var lite stor. Då knyter vi den här. Jag tyckte den här detaljen var väldigt fin. Den här knytdetaljen. Jag älskar så här blusar. Och klänningar och sånt här som har så här knytdetaljer. Jag tycker det är väldigt fint. Den här är också väldigt så här stor, flowy och väldigt lång.
Den har liksom så här lite annat. Ja, ni ser här nere. Det är svårt att visa. Men jag tänker ett skärp i midjan. Alltså jag är så svettig nu. Jag svettar sönder. Det är så varmt. Jag ska hålla på och byta kläder. Nu så ska jag bara spela in en TikTok på alla kläderna som jag köpt. Kommer bli ännu mer svettigt. Jag ska försöka bygga upp en filmstation här och filma in det. And they're stalling about to start. How long is they so far though? It's chilling. Så här behöver jag göra ibland när jag spelar in TikToks för att stativet är inte så högt. Nu är allt inspelat, alltså jag fick sätta upp mitt hår för jag är så sjukt svettig. Här ligger alla kläder och jag ska hänga in det i garderoben för jag ska behålla allting. Även fast det var lite stort så alltså jag orkar inte skicka tillbaka det och beställa nytt. Det är inte säkert att det finns kvar eftersom det är rea, alltså ni fattar. Och det är inte så att, alltså det ser inte dumt ut. Så jag väljer att behålla det. Jag ska fixa lunch, värma lite mat. För klockan har hunnit bli 12:30 och jag är sjukt hungrig. Jag äter lite vattenmelon. Jag tappade den här igår när jag höll på att skära upp den. Och så exploderade vattenmelonen över hela golvet. Jag får ta mig tröjan också. För att det är varmt. Jag tror jag nämnde det snabbt innan. Men vi skulle egentligen på konsert idag. Vi skulle gå och se Veronica Maggio. Men Sebbe mår ju fortfarande inte bra. Så det blir ingenting. Alltså jag vill inte åka dit själv. Alltså hon spelar ganska sent, det var typ efter 10. Det blev tråkigt väder också, det regnar och så och så. Men tråkigt, om Seb inte hade varit sjuk så hade vi ju gått dit där. För vi ville faktiskt se på det. Jag har även kollat lite tåg och sånt här för att jag ska åka iväg imorgon. Jag ska åka till Trelleborg och ska träffa Tilda. Vi ska ha lite vinkväll. Så jag tänkte att jag ska nog ha på mig någon av de nya kläderna imorgon. Vi får se imorgon vad jag tar på mig. Mina ögonbryn känns som de är helt vilda och överallt och ingenstans. Ljus när jag filmar här bara för att mot ljus. Jag ska ju iväg idag. Ska bara kolla igen när jag behövde ta bussen. Ska jag till Trelleborg? Jag behöver ta bussen härifrån 13:27. Så är jag framme 15:19. Klockan är 10:45 nu. Jag tror jag sa det innan, men jag ska ju till Tilda. Alltså det är länge sedan vi träffades. Förra året tror jag nog. Jag tror inte vi har träffats det här året faktiskt. Jag tänkte att jag skulle ha den där långa blommiga klänningen på mig idag. Jag har några små grejer jag måste fixa nu. En TikTok som ska läggas upp. Lite länkar som behövs fixas. Och sånt här. Thank you.
alltså Estrids rakhyvlar hatar. För så här, om de har råkat ligga i blöt så är det sån här äcklig bajs på. Som så här blir jätteslimigt. Och så går det inte att raka benen. För typ det här slimet tar över så att man kommer liksom inte ens åt med rakhyvlen. Och det här var liksom ett helt nytt blad. Jag behöver börja sminka mig nu för klockan är 12. Jag behöver fixa mig och sen så måste jag också hinna äta innan jag åker. Måste jag åka så jävla tidigt. Bara för att det tar så fucking lång tid med tåget. Jag har alltså ingen brun utan sol kvar. Jag tänkte att jag skulle lägga på nytt igår. Men så orkade jag inte. Jag kan inte använda min nya foundation. Jag har köpt den här från L'Oreal. Jag har använt den 2 gånger. Och än så länge så tycker jag om den väldigt mycket. Men den är väldigt mycket mörkare än vad jag är nu. Så jag kan inte använda den idag. Så det blir Estée Lauder's Double Wear. Jag fick även något brev från Skatteverket. Alltså jag har så här, jag fattar inte riktigt hur man ska göra allting. För jag har ju ett företag. Men jag vet inte helt hur det går till med allting. Och jag har så här, ju varit i kontakt med folk på Skatteverket för att det har varit olika uppgifter som jag har behövt skicka in och sånt här. Men alltså, det känns inte som de vet hur man gör det heller. För jag har så här frågat om vissa saker och de har gett mig helt fel information. För att jag sedan har hittat det online hur man ska göra och så här. Så jag är lite så här. Alltså, man får ju typ ingen hjälp om man ringer dit och frågar. Men just det här som det handlar om nu borde de fan veta. Så jag behöver ringa dit på måndag och bara fråga och få det klargjort hur det är. För att jag fattar inte riktigt. Och sen så måste jag även köpa ett bokföringsprogram och börja bokföra. För det har jag inte gjort än. Och sen så fick vi även ett roligt besked. Igår, jag har ju berättat det innan att vi var in i en sån här twist med vår förra hyresvärd. Och det har ju varit uppe i rättegång och sånt här. Och sen så, i den rättegången så vann vi. Men sen överklagade hyresvärden det här. Och så gick det till ännu en rättegång. Det är tydligen färdigt nu och vi har vunnit det. Så vi ska få tillbaka typ 12 000 kronor. Eftersom att vi vann på att vi anser att vår hyra har varit för hög. Och att vi inte har betalat en skälig hyra utan att den har varit... Alltså det börjar med att vi tyckte höjningen var för hög. Men det som har kommit fram från rättegången nu är att hyran från början var för hög. Så vi ska få tillbaka alla pengar som vi har betalt som har varit... högre än den här nya satta hyran. För vår hyra var typ så här från början typ 9800 någonting och sen höjde de det till 10 000 och någonting. Men det som har kommit fram av den här rättegången var att hyran från början skulle ha varit typ 9100 eller någonting. Så vi ska ju få tillbaka pengar för även det vi har betalt innan själva höjningen kom som vi faktiskt klagade på från början. Men det har fan varit en lång process. Alltså det är typ 2 år senare nu. Nu ser jag lite galen ut för jag har fullt med torrschampo i håret. Men jag brukar göra så när jag använder torrschampo att jag sprutar i det. Sen låter jag det liksom absorberas. Så funkar det bättre. Mitt hår blev, alltså jag tvättade ju i förrgår. Men igår var det så jävla varmt, jag svettade så mycket så alltså mitt hårbotten blev så fettig och äcklig. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha för skor. Det står mellan 2 par. Antingen så tänker jag att jag ska ha de här så här låga boots. Ska se. Såna. Eller om jag ska ha sandalerna. För det är ju ändå sommar. Det är ju typ mer passande. Så här liksom. Det ser ju lite mer somrigt ut. Och sen så har jag bara ringar i öronen. De här har jag väl köpt på H&M eller Gina Tricot för typ så här 10 år sedan. Jag hade de här jättemycket i
gymnasiet. Men de är helt så här gröna så jag hade behövt köpa nya. Jag ska ju köpa från ett blad har jag tänkt. För att det är lite bättre hållbarhet på dem. De blir liksom inte gröna och förstörs och så här. Vill ni se vad som hände med min matlåda? Den är på... Kolla vilken! Den är på... Jag vet inte hur! Men jag fattar inte, nu tappar du den! Den är ända där uppe. Och sen ligger den här. Och där. Ja, det var inte så bra. Men det är sånt som händer. Nej, det är det inte. Det hände dig. Det är första gången jag tror, det är inte sista gången. Så går ju dammsuget resten här till kvar. Alltså jag upptäckte nu, jag har funnit med curryfläckar på hela klänningen. Så jag har funnit med gula fläckar och jag hoppas verkligen att de kommer gå bort i tvätten. För annars så blir jag riktigt, riktigt ledsen för den här klänningen är helt ny. Det är liksom första gången jag har dem på mig. Jag är också svinhungrig nu. Men jag kommer inte hinna äta någonting. Jag måste gå nu. Förhoppningsvis hinna köpa någonting på pressbyrån innan jag hoppar på tåget. Om bussen inte är försenad, vilket den alltid är. Så ja, vi får se hur det går. Nu ska jag åka hem, men alltså jag har bara 25% på mobilen och jag glömde ta med adapter, jag tog bara med sladden. Så vet fan om batteriet kommer räcka så att jag kan visa upp bussbiljett när jag väl kommer till Helsingborg. Men jag ska försöka att inte använda mobilen, så borde det räcka. Jag ska ta tåget nu 00:07. Jag har tagit mig hem. Tåget stannade typ utanför Lund. Och ja, det blir försenat och skit. Men Sebbe kom och hämtade mig på centralen. Och kör mig hem. Det är fan skitsvårt. Jag hittar inte ut. Titta här. En björn. Hej björnen. Hej björnen. Här är en till björn. Fast det ser inte ut som en björn. Ser ut som en liten näsapa. Inte glömma linserna. Jag glömde till det här och så här packat ihop en påse till mig. Med grejer. Och jag glömde ta den. Så hon så här sprang till tåget med påsen. Så jag hann få den. Det var också jättemycket folk på tåget. Det förväntade jag inte mig. Men ja. Alltså det är ju så här typ sista tåget som går. Vilket är så jävla dåligt. Alltså så här, att sista tåget går 00:07. Vad fan är det? Och sen var det jättemycket folk också nu när jag kom hoppa av på centralen. Som skulle hoppa på tåget tillbaks. Som gick till Hyllie. Och så var det så jävla tråkigt att åka tåget nu tillbaks. För att jag försökte ju att inte titta på telefonen. För att jag hade inte särskilt mycket batteri. Så jag satt typ och stirrade ut i mörkret. Och man ser ju inte ut det heller för... Det är ju tänt i tåget. Så jag höll på att somna typ 30 gånger. Kolla här. Det är inte katt. Kattgodis. Oj, oj, oj. Oj, hur gick det? Åh, ramlar du. Ramlar du. Åh, ramlar ner. Åh, ramlar ner på stolen. Är det du eller jag som är full serie? Jag hoppas jag kan somna. Men alltså jag mår jätteilla för alltså tåget så här svajade fram och tillbaks. Alltså jag gick liksom inte att sitta så här
still. Utan jag satt typ så här. Men jag mår fortfarande illa efter tågresan. Så det känns liksom som att när jag kommer lägga mig ner och sluta mina ögon så kommer det vara som att jag är på tåget igen. Godnatt. Jag mår faktiskt ändå helt ok idag. Men jag är väldigt, väldigt trött. Jag ska försöka sätta in allting i skafferiet som jag fick av Tilda. Jag kollade min almanacka för att se vad det var det tänkt att jag ska göra idag. Och jag ska ju göra matlådor, men jag har ingenting att göra matlådor på direkt. Alltså ibland undrar jag hur jag tänker. Vad var det jag skulle säga? Nej, men jag tänkte jag skulle göra frukost i alla fall. För jag tänkte jag ska göra chia pudding. Ursäkta vårt skitiga bord, men vi har massa skit här. Och Sebbe smutsar alltid ner och torkar aldrig upp efter sig. Och jag vill inte torka upp efter honom. Men jag har såna här små burkar som jag tänkte att jag skulle göra chia-puddingen i. Och så är det liksom en perfekt portion. Så har jag för 3 dagar. Jag får väl torka då. Så jag börjar med havredryck. Jag tänker att jag ska ha plats med lite topping också. Sen har vi chiafrön. Tar typ en matsked. Häller allt utanför. Jag tänker att jag ska smaksätta med kakao, för att jag är, alltså mitt chokladsug är liksom så stort. Jag tänker typ på choklad 24/7. Så typ en tesked kakao. Sen för att det ska bli lite sötare så tar jag såna här stevia droppar med chokladsmak. Typ 5 droppar. 1, 2, 3, 4, 5. Och så blanda ännu en gång. Mm. Smakar gott. Sen så sätter jag bara in de här 3 i kylskåpet. Ja. Jag. Ja. Nös du också? Ja. Twins. Jag sa att jag skulle göra matlådor, att jag inte direkt hade någonting. Men jag satt och tänkte nu. Jag kan ju äta plättar till lunch. Det funkar hur bra som helst för mig. Och jag har ingredienser till allt det. Så skitbra. Jag har ju liksom inget plättjärn, så jag gör det i stekpannan. Men det hade gått om inte vår spis liksom lutade så här. Alltså den lutar så fett mycket. Alltså så här, vanligtvis när jag står och steker så får jag oftast lägga någonting under handtaget på stekjärnet så att den kommer upp lite, för annars om det inte är tillräckligt mycket vikt på ena sidan så liksom står stekjärnet så här, så det blir liksom inte varmt på ena sidan. Så mycket lutar vår spis. Ja, då blir det lite så här plättor som rinner lite på ena hållet. Som jag påpekat flera gånger så är ju typ hela vårt hem kaos. Så jag tänkte att jag ska sätta mig och skriva en lista på allting som behövs göras här och allting som behövs städas. Och sen så ska jag försöka börja på det idag och sen fortsätta hela nästa vecka och bara försöka få saker gjorda. Jag tycker det är lite lättare att så här kunna dela upp allting som faktiskt behövs göras. När man skriver ner allt som behövs göras så kan man bara titta på det. Och sen så tycker jag att det är lättare att få saker gjorda när jag liksom så här kan bocka av och liksom ser att jag faktiskt kommer någonstans. Och faktiskt blir färdig med saker. Det motiverar mig lite mer. Okej, nu har jag en
lista här. Man ser knappt vad det står för. Pennan var väldigt torr. Jag vill inte göra något av det här. Jag tänker att jag börjar med att plocka undan på skåpet i hallen. För där har legat skit i flera månader nu. Så här ser det ut just nu. Här ligger liksom bara allt möjligt. Och sen den och de där ska jag bära ner källaren också. Jag tror jag gör det idag. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. Alltså, jag glömde trycka på filmer. Men jag har bärt ner källaren och jag har plockat undan skåp. På skåpet i hallen. Jag har faktiskt inte gjort min hudvård idag. Och klockan är typ så här 2:30. Men jag såg nu när jag stod i hissen och bara kollade på min hud i spegeln där att den ser ut att vilja dö. Jag har nämnt det innan för, i en vlogg för typ flera månader sedan att jag ville lägga en beställning på YesStyle. Men alltså jag har så svårt att bestämma mig vad jag vill köpa. Så jag har velat i flera månader. Och sen också eftersom man behöver betala tull och så här, så vill jag ändå köpa ganska mycket så att det är värt det liksom. Och framförallt solskydd. Men jag har fortfarande inte helt bestämt mig vad jag vill köpa. Men snart tror jag nog jag har gjort det. Det har bara tagit typ så här hela året. Jag tror typ jag pratar om det i januari kanske. Nu tänkte jag att jag ska plocka undan lite på balkongen. Alltså jag dör, hon är så söt. Titta här. Titta här. Hej. Misar du? Vilken lovig mage du har. Nej men jag ska plocka undan på balkongen. Nu på onsdag så kommer vi få våra nya möbler till balkongen. Vi behöver rensa liksom hela vägen lite så att det inte står saker i vägen och sånt och så att vi har plats att ställa dit möblerna när de väl kommer. Jag ska försöka ta av så mycket hår som möjligt från den här. För här kommer ju stå möbler sen så den kommer inte kunna stå här. Så vi har tänkt att vi nu ska ha den inne på kontoret. Jag hittade det här verktyget också. Allt det här håret kom av från den och där är ändå skitmycket kvar. Men alltså jag kan inte få av allting, alltså det sitter så djupt. Vi har ju haft den klätterställningen sen Selma var kattunge liksom. Så den är ju väldigt väl använd och den är ganska sönder. Jag tänker den får vara med lite till. Sen så får vi köpa en till. Och då tänker jag att vi ska köpa en till sån här som vi har här. För att den här tycker de om jättemycket. De tycker om den här mer än den andra. Så att vi har två stycken så de har vars en som de kan ligga i. Jag tänkte att jag skulle beställa såna här till köket. Kryddburkar. Jag har tänkt på det skitlänge. Man får till så här etiketter också. Så att allt liksom är i samma förpackning. Så det inte ser så stökigt ut. Alltså jules. Alltså jag undrar om det var värt det för mors egentligen. Han byggde jules. Nu när jag ändå satt där vid datorn och beställde kryddburkarna så passade jag på att planera upp den kommande veckan. För det är ju söndag för mig idag. Jag har varit ganska slö idag och så. Men det är inte så konstigt.
det blir lite så när man dricker vin. Och jag tänkte egentligen inte att jag skulle vlogga idag, utan idag tänkte jag bara att jag skulle göra matlådor och sen bara ta det lugnt. Typ ligga i soffan hela dagen och vara döende lite. För att det är lite den effekten jag brukar få av vin. Men jag har faktiskt mått bra idag, alltså så. Har inte varit så bakis. Så jag tänkte, eftersom jag ändå liksom mådde ganska bra, så passade jag på att vlogga lite idag också. Men det får nog vara allt för den här vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå.